Hej på er älskade vänner! Välkommen till Pajamajk öppna paket. Ett tjockare paket idag. Se om vi kan hitta någon ingång på det bara. Kanske. Sådär. Så vad har vi här? Vi har papper, plast. Se vad ramlar ut här. En laddare. En laddare till. Två små laddare. Och de är på... Vad fanken är de på? Det är bara hertzen. Där är den. Utput 12 volt 1 ampere är de på. Så det kan bli intressant att se hur vi ska placera dem. Men de verkar rätt vettiga så att jag är rätt nöjd med dem. Ha det bra med er. Hej hej!